Ja, men jag har lite tagit med mig lite klipp här. Okay. Så jag tänker att vi ska ta lite reaktion på. Det har varit 7 fantastiska år och jag har i varje läge, i varje beslut agerat utifrån vad som är bäst för Sverige. Den var bra. Skulle du delat den i utflöde eller? Förlåt? Du skulle delat den i utflöde. Ja, verkligen. Ja, den var väldigt bra.